kanske det en dag. Det började så bra, och jag förstod att det var mig du ville ha. Men nu är det så att man ska vara två för att kunna bestämma var skåpet ska stå. Och det som det är, det blir in med det. Om du tror du kan fånga mig så, och jag vet vad du vill, det ska mycket till. Om du tror du kan fånga mig så. Och när jag träffade dig var allting okej, och du var så lätt att förstå. Men det ger ingen mer, det är bäst som sker. Om du tror du kan fånga mig så. Du tror att det är lätt, men det blir inte rätt. Du får försöka ändra dig på något sätt. Och gör du som igår, så tror jag du förstår att det finns vissa saker som man inte får. Och det som det är, det blir inget med det. Om du tror du kan fånga mig så. Och jag vet vad du vill, det ska mycket till. Om du tror du kan fånga mig så. Och när jag träffade dig var allting okej, och du var så lätt att förstå. Men det ger inget mer, fånga mig så. Men nu får det vara slut, för jag står inte ut att höra dina frågor som jag hört förut. Det finns det inget kvar, och saken den är klar. Så nästa gång du ringer ska du få mitt svar. Och det som det är, det blir inget med det.